Nästa uppgift. Bilden visar grafen till funktionen y är lika med 9 minus x upphöjt till 2. Lös grafiskt ekvationen 9 minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Det betyder att y är lika med 0. Alltså vi ska leta efter x när y är lika med 0. Så det finns två punkter där. Här, den här är 3 och 0. Alltså y är 0 där. Och den här punkten är negativ 3 och 0. Så det finns två punkter. Alltså vi har negativ 3 och 0. Och sen 3 och 0. Man brukar skriva så här. I A. Man brukar skriva så här. X sub 1 är lika med negativ 3. X sub 2 är lika med 3. Eller man skriver så här. X är lika med negativ 3. Eller x är lika med 3. Det finns olika sätt att skriva. Båda är rätt. Okej? B. Lös algebraisk ekvationen 9 minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Så har vi 9 minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Så har vi plus x upphöjt till 2 där. Plus x upphöjt till 2. Så den här är 0. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 9. Så tar vi roten ur båda. För att bli av med den upphöjt till 2. Så de tar varandra. Så har vi x är lika med positiv negativ. Så har vi, som sagt, x av 1 är lika med negativ 3. Och sen x av 2 är lika med 3. Spelar ingen roll om jag skriver så här. X av 1 är lika med 3. Och sen x av 2 är lika med negativ 3. Spelar ingen roll. Okej? Okay? Allihopa är rätta.